Nu är vi igång igen och dubbeldrillar. Ni kommer se det här i den här filmen. Att i förrgår hade vi en dubbel på exakt det här stället. Farsans var typ 130. Och min var 173. Och nu drar vi en dubbel på exakt samma ställe igen. Min känns bra den här gången också. Jag kan ta och gå framåt farsan och gå runt båten. Yeah! Ah. Lite tyngd är det nog. Ja, för fan. Oj, oj, oj. Det är bra kanske där. Ja, nu får du fan mosa på här. Kom igen. Yeah! Det tog fan inte lång tid här. Nej, det är inte lång tid. V12-an går gött. Ja då! 20 meter går jag. Kom igen nu! Visa nu för fan att du har tränat! Han har varit cyklat cykelvasan hela skiten och så gnäller över en liten tundra. Kom igen nu! Åh jävlar, den här. Det är god! Ja, men det är så gött när det ligger en 163 här. 6 på morgonen eller halv 7. Jag vet när Dahlberg är igång, då händer det grejer. Jag får vilja ha huvudet på den här. Nu har bara uppvärmning. Det är igång nu igen. On fire! Säkrar efter och Steffan. Ja. Jag kommer med. Jag var röpta osten. Jag har hittat ett hotspot nu. Ja. Ska jag? Ja. Det har bara pesat mig. Ja, gör det. Nej, hon är inte jävla plattare. Ja. Oj, oj, oj. Kolla inte. Vad helvete, Roger? Fan, vad är med bråkgröt? Fan, fast jag tror du åker på dubbelugn nu. Ja, det var du ska ha. Jävel. Fan, jag visste inte. Farsan, jag har den också. Ja, ta den då. Åh, fy fan! Har du den? Det är 170 mil. Jag tror inte det var så stor. Du vet, när jag satte kroken på. Ja. Jag mosade på. I samma sekund som jag fick upp bromsen så sulade han iväg en så jävla rusning, va?
Linan bara skar rätt ner i fingret. Aj, brandskador. Dogge, är det detta som kallas för release party? Release party, ja. Vi har alltså smackat en liten fin 173 här på eftermiddagen. Nu är det dags. Man simma tillbaka. Min känns bra den här gången också. Ja, det är nära. Kör vi, vet du. Oh!